Tjena, Otto här. Idag ska vi prata Smart Eye som har rapporterat Q1. Häng med! Ja, och det blir hela 7 områden jag tänkte klicka igenom. Vi börjar med tillväxt. Sen går vi in och tittar på om den tillväxten mötte de externa förväntningarna från analyshus. Vi går in och tittar på burn rate eftersom det är ett hett ämne i detta bolag när det gäller kassa och kredit som då blir nästa område att gå in på. Och sen, ni kommer ihåg Kajan i Hip Hip. Han hade ju en lektion i att fatta eld. Och här blir det lite grann att greppa tid. För att förstå tidsaspekten är nog en grundläggande förmåga man behöver ha för att vara investerad i Smart Eye. För allt leder mot juli 2026 och då ska vi ta Back to the Future och se vad det kan tänkas se ut framåt. Och så tittar vi på börsvärdet, såklart. Så vi kör! Ja, och som alltid så ska man ju se det jag gör som kompletterande till att läsa in sig på det bolaget kommunicerar. Så min rekommendation är ju att först gå till delårsrapporten och läsa själv. Och dessutom klicka in på Redeyes sida och titta på det klipp där vd och CFO presenterar kvartalet. Så börja där innan du börjar här är mitt absoluta råd. Men här kan vi då i rapporten se att nettoomsättningen uppgick till 90,1 miljoner, ökade med 5% jämfört med förra året. Justerar man det för valuta och så vidare så är det 7% justerad organisk tillväxt. Vilket är drivet av Automotive som då växer 27%. Och sen kan man klicka in på OT Analytics och där ska du givetvis anmäla dig till nyhetsbrevet så får du det senaste. Men du kan också klicka in på en dedikerad Smart Eye-sida. Och när du har scrollat förbi texten där jag beskriver caset så har jag gjort en graf här. Där man då kan se omsättningen per kvartal i de här blåa staplarna. Och så kan man se kassan i de här gula staplarna, vilket jag kommer tillbaka till alldeles strax. Men då ser man att den här blåa stapeln för Q1, den var inte lika hög som den i Q4. Men den är lite högre än Q1 förra året. Och sen de här ljusblå staplarna, det är lite prognos som jag jobbar med. Men det kommer jag också tillbaka till. Tittar vi på 12 månader rullande, alltså vi aggregerar då kvartalsresultaten och hela tiden tittar på hur fint bolaget växer. Så har ju tillväxtresan varit helt fantastisk. Också väntad då med tanke på vad bolaget har kommunicerat i termer av design wins. Vilket vi också ska prata om idag. Det som är väldigt intressant ur ett tillväxtperspektiv det var ju de här 27% inom Automotive. Och då bör man förstå vad de består av. Totalt 39 miljoner, växt från 33 miljoner förra året. Och då är det här dels licensintäkter när tekniken går in i massproduktion i bilarna. Så att säga. Då får man en intäkt per bil. Men det är fortfarande en väldigt liten andel av den här 39 miljonerna. Därför att resten av de här intäkterna det är projektintäkter och serviceintäkter. Och bolaget särredovisar ännu inte splitten mellan de här licensintäkterna per bil och total revenue i Automotive. Men det är den här siffran som kommer öka betydligt. Och då kan man ställa den ändå mot antalet bilmodeller som är i produktion. Och för ett år sedan så var 50 bilmodeller i produktion. Och nu är vi uppe i 85 bilmodeller i produktion. Och totalt har man ju då vunnit nu 365 bilmodeller. Varav 10 kommer med interior sensing som också driver ett högre värde per bil. Och under året så förväntas, här har jag varit lite modest i relation till vad bolaget har kommunicerat, så det är mer än 140 bilmodeller som förväntas vara i produktion i slutet av 2025. Så att jag tittar på Automotive Revenue och jag tittar på antalet bilmodeller som går i produktion och tittar på den tillväxten. Och det är det som förklarar de här 27%. Men licenstillväxten den är över 100%. Så att vi kommer från låga tal och vi växer snabbt på de här licensintäkterna. Ja, och vd:s kommentar på det här är att första kvartalet gick helt enligt plan för Automotive Solutions medan Behavioral Research påverkas av osäkerhet kring forskningsfinansiering i USA. Så det finns ett ben till i det här bolaget där man sysslar då med beteendeforskning och man har en massa kunder i det.
Och det här var en kortsiktigt negativ påverkan utifrån det som sker i USA då. Så det som i framtiden ska ge lönsam tillväxt, det går enligt plan. Så då kan vi konkludera då att på tillväxtsidan så var det blandat beroende på vilka ögon man har. Och då tycker jag att vi ska ta lite externa ögon på det. För vad tycker marknaden och vad tycker uppdragsanalytiken? Vad var det för förväntan egentligen på tillväxten? Ja, då tittar vi in hos Redeye som är uppdragsanalytiker och har bevakat bolaget i många år. De hade gjort ett estimat på försäljningen på närmare 97 miljoner. Och nu landade vi alltså på strax över 90 miljoner. Så att det uppdragsanalytiken säger är att försäljningen var lägre än förväntat. Låt oss gå vidare och kolla på burn rate. Hur mycket kostar den här verksamheten i Q1? Eftersom vi fortfarande har negativt kassaflöde så är det viktigt att förstå hur mycket pengar man bränner. Ja, och när jag inte tycker att bolaget eller uppdragsanalytikerna gör tillräckligt bra grafer, då bygger jag egna. Och här har jag då återigen nettoomsättningen. Men jag har också lagt in EBITDA, lönsamheten och den har utvecklats, och operationellt kassaflöde. Och då ser man enkelt i den här vyn trenden att vi går ju åt rätt håll när det gäller både operationellt kassaflöde och EBITDA. EBITDA var ju bättre än någonsin. Vi är långt ifrån ett nollläge här, men det ser just ut framåt. Det operationella kassaflödet var lite mer utmanande då eftersom omsättningen inte var lika hög som i Q4 exempelvis. Men den är också jämförelsevis bättre än vad den var för ett år sedan. Där omsättningen ligger närmare varandra men man faktiskt har kapat ganska mycket då på kostnader. Och det här så det ser ju lovande ut. Men då behöver man också ha med sig att bolaget investerar ytterligare kapital i verksamheten som inte syns i den här grafen. Alltså man tar pengar från kassakredit och investerar i framtida utveckling fortfarande. Så tittar vi på den bilden, då får vi lägga till på det operationella kassaflödet, så får vi lägga till investeringar i verksamheten. Och då får vi burn rate. Och då visar det sig att bolaget bränner närmare 48 miljoner. Alltså trots att man gör en fin omsättning då på 90, så är det fortfarande så att det försvinner 48 miljoner från bolagets kassa och kredit. Och det är jämförbart nästan på kronan med vad man hade i Q4. Så också här då en relativ förbättring eftersom omsättningen gick ner med 10 miljoner. Men det är fortfarande så att det är väldigt mycket, det är en hög burn rate helt enkelt. Och det leder oss ju in på nästa fråga. Ja, då går vi från burn rate in på just kassa och kredit. Eftersom kassan är förbrukad och vi har ett kreditutnyttjande, så undrar ju marknaden då om den här krediten kommer räcka tills det att man har positivt kassaflöde. Ja, och då får vi gå tillbaks till den här grafen där jag pratade om de här gula staplarna. Och det är alltså kassans utveckling över tid. Man har ju kapitaliserat bolaget genom flera nyemissioner genom åren. Och nu har ju den gula stapeln då gått från att vara positiv till negativ. Och det betyder alltså att man har en kredit. Idag så har man då belåning. Så den totala nettoläget för tillgångar när det gäller att driva verksamheten, den är minus 50 miljoner. Man är skuldsatt helt enkelt. Och om man då ska fortsätta att bränna närmare 50 miljoner varje kvartal, då förstår man ju att den här skuldsättningen kan ju dra iväg om det nu inte är så att omsättningen sticker. Så att det är en väldigt vanlig fråga från marknaden. Kommer de här pengarna att räcka? Och då kan vi gå till vd-orden igen. Och då säger de så här att trots att man då redan är belånade med 50 miljoner så har man 131 miljoner i kassa och tillgänglig kredit. Utöver de här 50 redan nyttjade. Och om de skulle fortsätta den här takten då räcker det ju 2,5 kvartal till
Så det är klart att investerare kanske blir lite oroliga kring det här. Men då står det så här, med de här 131 miljonerna i tillgängliga kreditfaciliteter och en liten kassa, så har vi tillräcklig finansiell flexibilitet givet den starka prognosen för intäktsförbättringar under andra och tredje kvartalet. Vi bedömer inte att ytterligare kostnadsbesparingsprogram kommer att behövas. Så bolaget, och sen säger man så här, man tittar lite tidigare i texten här. En av våra kreditfaciliteter löpte ut under kvartalet, men vi såg inget behov av att förnya den. Så bolaget har alltså dragit ner på möjlig kreditfacilitet. För att man ser att tillväxten då i Q2 och Q3 kommer vara så stark att pengarna kommer räcka. Så den stora frågan är ju att lita på det här och mer än någonting annat. Men det är ju en väldigt relevant fråga givetvis, om pengarna räcker eller inte. Ja, och då har vi konkluderat lite grann kring kassakredit. Men det är ju fortfarande så att den osäkerheten behöver man relatera till, och det gör marknaden. Jag får många frågor kring min syn på det här. Och då kan jag ju säga det en gång för alla, och ytterligare en gång mer än vad jag sagt det tidigare, att det här bolaget har ju kapitaliserats genom nyemissioner sen från början. Och att nu när vi är så nära break-even tycka att 100 miljoner i ett bolag som är värderat över 2 miljarder är ett problem, då förstår inte jag varför man ens är investerad. Därför en utspädning på 5% vid en riktad nyemission i ett worst case scenario, det är ju liksom, då är man investerad i fel bolag om man tycker att det är ett problem. Jag är helt säker på att det finns tagare på en sån nyemission, och det är så pass liten utspädning i relation till vad vi har framför oss. Så min syn på det här är, vad fint av bolaget att de använder kredit som de sen kommer kunna återbetala. Och om det skulle visa sig att de ändå gör en nyemission, för det kan de ju inte gå ut med innan, för då sänker det kursen, då är det bättre att de gör det till en högre kurs när vi ser att intäkterna taktar på. Men att vara investerad, jag har valt en kalkylerad risk att vara investerad och kan leva med ytterligare en utspädning. Mitt sätt att se det är att gå då för ett bolag som redan har positivt kassaflöde än att vara bekymrad över en liten utspädning, ytterligare en liten utspädning. Och det leder oss in på det här då, som jag sa, med att greppa tid. För här behöver man förstå två tidslinjer. Man behöver förstå den kommersiella framgången och den finansiella framgången, och att det har två separata tidslinjer. Och det ska vi prata om nu. Ja, det är här vi går då från Kajans att fatta eld till att greppa tid. Och då tycker jag att man bör lyssna på vad vd Martin Krantz säger i Redeyes klipp. Och framförallt en gyllene minut här, 24:20 till 25:20. Här säger han att det finns en naturlig fördröjning mellan att vinna ett designkontrakt och att se finansiell framgång. Och han förklarar ju att det här är en inneboende del av marknaden, och han pratar underförstått om att investerare bör ha realistiska förväntningar på tidshorisonten för intäktsgenerering. Han lyfter då fram vad han har vunnit för design wins, som är en stark indikator för tillväxt, och att de ekonomiska resultaten kanske inte omedelbart reflekterar dessa framgångar, men att de är har otroligt hög kredibilitet hos sina kunder för framtida tillväxt. Så man behöver förstå den här design win-logiken, att man vinner upphandlingen flera år innan det blir intäktsgenerering, eftersom bilbranschen fungerar så när man designar framtidens bilmodeller. Och då har du en period där du har utgifter mer än vad du har intäkter, sen kommer vissa projektintäkter och sen ska licensförsäljningen då komma igång. Och tittar vi på tidslinjen för kommersiell framgång så ser den ut så här. Och sen kommer då en förskjutning med flera år innan intäkterna följer. Och det här bör man ha en fundamental förståelse för hur branschen fungerar. Och därmed bör man också förstå att även när en bilmodell går i produktion så är det inte så att den börjar sälja
en massa över en natt, utan man har en lågvolymsproduktion i början och sen rampas volymen upp för en specifik bilmodell. Och ska vi prata riskaspekten av det, då kan man ställa sig frågan så här, vad är det SmartEye kan påverka? De kan påverka genom att vinna affärer, att ha relevant teknologi, bygga kredibilitet för den och investera vidare i att vara relevanta. Men kan de påverka vilka modeller som går i produktion och när de går i produktion och hur konsumenten förhåller sig till just en viss bilmodell i huruvida de vill köpa den eller inte? Det kan inte SmartEye påverka. Och den investerare som sitter och tror att nu måste SmartEye leverera lite bättre siffror här och nu får de öka, de har sagt det här och det blir så här. Då tycker jag att man gör en ansvarsförskjutning. Man bör som investerare titta på vad faktiskt bolaget levererar i design wins, vad som är en realistisk framfart i den resan, och man behöver själv ta ansvar för analysen. Man behöver ta ansvar för det som inte är så svårt att lista ut. SmartEye påverkar inte bilförsäljningen, de påverkar i vilka bilmodeller de kommer att finnas i. Men exakt när de bilmodellerna finns på marknaden, det bestämmer inte SmartEye. Och en klok investerare förstår det här i mina ögon. Så skärp er ni som inte har förstått det. Men då ska jag hjälpa er lite till varför jag tror på det här caset. Det är också för att vi har en regulatorisk situation som kommer hjälpa det här något oerhört framåt. Och med det kommer vi till nästa punkt. Ja, och då kommer vi in på den här Back to the Future-frågan. Och jag har skrivit juli 2026. Varför har jag gjort det då? Jo, helt enkelt för att i Europa så kommer tekniken att övervaka föraren vara obligatoriskt. Så om man tittar på regulations i världen. Jag älskar case som har regulatorisk drivkraft. Det vill säga att myndigheter, lagar, regler tvingar en förändring. Och om man då är positionerad som företag att tjäna pengar på den regulatoriska förändringen, då har man ju draghjälp som är otroligt stark. Och tittar man då på det regulatoriska, får orka läsa, men det finns några viktiga datum så man sammanfattar dem enkelt. Sen den 6 juli 2022 så måste alla nya fordonstyper, det vill säga att när en biltillverkare lämnar in till myndigheterna att här avser vi tillverka ett nytt fordon, så måste typregistreringen av det fordonet då innehålla intelligent hastighetsassistans, backvarning, filhållningssystem, och så står det här grundläggande förarövervakning men ej kamerabaserad. Sen den 7 juli 2024 så måste en fordonstyp som registreras ha kamerabaserad förarövervakningssystem. Men det är inte förrän den 7 juli 2026 som alla nya bilar som säljs måste uppfylla kravet. Så vi bygger mot det här 7 juli 2026. Och då kan vi titta åter på vad bolaget har kommunicerat när det gäller DMS-marknaden. De tittar på antalet sålda fordon i världen 2024, 91 miljoner. Tillväxten i bilindustrin är ju inte jättestark, 1-2%. 15 miljoner av de här 91 miljonerna säljs i Europa. Men på grund av den här EU-lagstiftningen så kommer DMS då att växa. Och 2027 förväntas globalt sett 30% av alla bilar ha någon typ av DMS. Men i Europa blir ju det då 100%. Och SmartEyes förväntade marknadsandel ser ut att vara 40%, där Redeye pratar om närmare 50%. Så ta 100% av bilarna i Europa då, 15 miljoner. Ta 50% av det, eller 40% av det. Låt oss bara säga 7 miljoner. Och så kan man ju räkna på då att 7 miljoner bilar från och med juli 2026 kommer att lämna fabriker avsedda för Europa med SmartEyes teknik i sig. Och därifrån bygga vidare. Det är så jag anser att man behöver se caset. Att det är juli 2026 vi bygger mot. Och hur snabbt biltillverkarna får ut sina bilar i relation till det
Igen, väldigt intressant att förstå, men att lägga det ansvaret på bolaget, nej, ta det ansvaret själv i din riskanalys. Och det är det här jag också följer. Och tillbaks till vad jag sa innan. Av de här 33 miljonerna förra Q1 så kanske det är 3 miljoner som är licensintäkter. Och nu kanske det är 6 miljoner som är licensintäkter. Och då har vi en 100% i tillväxt på licensintäkter. Baserat på att vi har gått från 50 till 85 bilar som är tidigt i sin införsäljningsfas. Det vill säga de är tidigt i sitt volymantagande för marknaden. Samtidigt som vi förväntas ha 140 modeller i produktion i slutet av året. Och 2026 då fram till juli så kommer det vara betydligt fler bilmodeller som går i produktion. Så det här är ju ganska förutsägbart att licensintäkterna mot det regulatoriska kommer öka. Men det finns ju all anledning att bevaka det. Men att förstå både den här upprampningseffekten och var bolaget står och att det regulatoriska är det som kommer att driva stark tillväxt i närtid. Det är någonting som jag tror är viktigt för att känna sig trygg i sin investering. Ja, och låt oss då gå in på sista området som är börsvärde. Ja, då scrollar vi ner och tittar på bolagsvärdet. Det här är något som jag får mest beröm för av mina följare. Det är mina bubblor. Intentionen med bubblorna är att försöka vara pedagogisk och rita in då rörelseresultat över tid i relation till börsvärde. Och ett bolag som SmartEye då, som har befunnit sig i ett läge med negativt rörelseresultat, har med den höga värderingen på miljarder, flera miljarder, har legat länge i vad jag kallar för hypezonen. Och vad jag menar med hypezonen är att här ska man vara väldigt försiktig, för här är det volatilt. Här ska man undvika att vara investerad eller man ska vara väldigt försiktig. För här kommer det svänga upp och ner i kursen just på grund av osäkerheten innan bolaget har positivt kassaflöde. Och det här är en modell jag med framgång har använt i alla mina bolagsanalyser, vilket har gjort att jag har undvikit risk och jag har undvikit då att handla för dyrt i bolag som ännu inte har positivt kassaflöde. Nu är ju bolaget då på väg åt höger i den här grafen. Och det är ju fantastiskt, för går man åt höger så kommer man snart också att lyfta och få en högre värdering på grund av finansiella resultat. Och då tittar vi på bolaget då 2025. De kanske kommer ligga här någonstans på plus minus 0 på EBITDA. Och sen kommer ju den stora lönsamhetseffekten någonstans 2026-2027 mot den här regulatoriska och mot att hela världen då anammar den här teknologin där man har vunnit närmare 50% marknadsandel enligt analytiker. Och då kan man ju då räkna på det här och omsätta det till någon typ av riktkurs. Och det gör analyshusen, det gör Redeye. De sänkte sin riktkurs från 120 till 115 kronor. Carnegie ändrade sin kurs i februari någonstans efter Q4. Då höjde de från 120 till 128. Nu får vi se om de ändrar sin riktkurs. Och jag har legat stabilt med min riktkurs på 152 kronor. Men jag tror att så fort bolaget kommer ut i det här området med positivt rörelseresultat, då sätts modellen lite ur spel. Och jag leker med tanken om att en multipelvärdering på 18, och det här är inte P/E-tal, det här är multiplar av EBITDA. En helt annan sak. Men om jag tittar på multiplar av EBITDA och lägger en gånger 18, då landar vi någonstans på 229 kronor. Utifrån vad vi ser att bolaget har vunnit i design wins. Och sen har jag också försökt rita in uppsidan som bolaget har i de befintliga avtalen. Om man lyssnar till exempel på vad Toyota-affären som precis har signerats innebär. Man uttrycker det inte som att det är Toyota, men marknaden gissar att det är Toyota, en stor japansk biltillverkare. Så finns en enorm uppsida att ta sig vidare in i det kontot. Och då skulle det reflektera att vi någonstans 2027-2028 kan se en EBITDA som närmar sig kanske 680-700 miljoner. Och då skulle det om marknaden värderar bolaget till en multipel 12 så är vi uppe i 240 kronor riktkurs. Det här kan man ju drömma lite om. Men om vi ska vara lite realistiska då, så ska vi väl se att bolaget först ska passera den här nollgränsen för EBITDA. Och så ska vi väl leta oss upp mot de här 115-128
i riktkurs som vi har från analyshusen. Och sen jag som är långsiktig in i 2026 ser väl att jag gärna sitter kvar med mitt innehav till vi har de här minst 152 upp mot 229 kronor. Så jag har räknat på det här och det är så jag ser det, men det ska jag absolut inte se som en rekommendation mer än att förstå att det är det regulatoriska som driver det. Att vi har en uppsida i relation utöver det. Och att vi kommer från en situation där man ska vara försiktig som investerare och man ska ta ett egenansvar i att förstå affären. Så det är min slutsats på just börsvärdet. Och därmed har vi bockat av alla 7 punkter. Hoppas att det var vägledande bra när du gör din egna analys. För du följer väl inte andra utan att själv läsa på. Ja, och det konkluderar SmartEye för idag. Gillar du mina analyser? Bidra gärna med en liten swish. För det här gör jag helt utan att det kostar dig någonting. Och uppskattar du arbetet så får du gärna vara med och betala mina driftskostnader, tid och engagemang för fortsatt engagemang. Men i övrigt, stort tack för att du lyssnade och vi ses snart.